Alexander! Mm. Fan, du vill inte åka hem du? Jag har 4 veckor kvar i kroppen. Jävlar, vad bra det var på att såga det här. Jag har faktiskt sågat ganska mycket. Det är ingenting som du har gått att skryta om här. Det där har du mörka, är det så? Nej, men jag har stått på kvällarna och sågat. Och fixat ved. Det såg ut som du orkade bra där. Du fick ingen mjölksyra, du såg igenom där. Sista dragen var väl ingen dans på rosor, var det inte. Det var jäkla pump i kroppen. Tror du att du blir ny storbonde igen? Det tror jag absolut inte. Det blir Hasse om inte Robban vill trolla runt ännu mer än vad han vill göra. Men nej, Hasse kommer bli en bra storbonde tror jag. Blir du ny storbonde?